Ni må tro att det där var sista. Ni må tro det, men så är inte fallet. Tyvärr inte idag. Här är det längsta setlistan jag kört någonsin. Det är 22 låtar, fattar ni? 22 låtar bara för er. Och det är helt underbart roligt att få köra så många låtar. Jag lovar det. Däremot så har vi en liten till överraskning. Jag tänkte jag måste ju braka på när jag kan liksom, när ni alla är här. Nu var det vinkas, hej hej. Nu tror jag att jag vinkar till nästan alla. I can go on forever. Men... så här är det. Ni vet, Desaia. Mitt backband här ikväll. Det jag sa förut var att de har ett eget band, som sagt, Desaia. Där inte jag sjunger, utan en annan kille. Nu är det så att idag... vänta lite, lite. Jag har inte pratat klart än. Men ni gissade rätt. Ja, Desaia kommer ha sin första spelning nu. Bara för er här på Annexet kommer Desaia spela för första gången med full uppsättning. Tyvärr så har jag någonting tråkigt att berätta också. Nu ska jag säga det här. Det är nämligen så att en person som är oss väldigt kär kommer inte att spela med oss längre från och med i natt. Vidix har bestämt sig för att gå på ett nytt och annat eget äventyr. Jag vet att ni blir ledsna, jag förstår det. Det är vi också på ett sätt, men ni måste stödja honom på hans egen väg som han har gått. Så är det. Älskar. Ja, det är jobbigt. Det är det. Men vi önskar honom all lycka till i framtiden med det han har bestämt sig för att göra. Okej? Än är det inte slut. Eller hur? Det är inte slut än. Exakt. En annan rolig nyhet är att de börjar nu. Come on, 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 come on
Sista nexet ger vi allt vi har. Alla händer upp i luften nu, kom igen. Är ni med och dansar? Kom igen nu då!